Jag tänkte att jag skulle visa er när jag tog ur det här håret, för jag har sovit med strumpor. Men den ena har åkt ur. Men där är ändå en liten lock. Så vi ska ta ur den här för att se. Aj! Håret har fastnat i strumpan. Nu kommer säkert den här sidan vara mer lockig än den andra. Eller? Ja, lite. Men det blev ändå ganska bra. Jag gjorde det här igår. Här i sängen utan en spegel eller någonting. Men jag bara höll strumpan så här. Och så bara jag snurra håret runt om den. Och när allt hår var uppsnurrat. Som handen är mitt hår. Så här. Så bara jag gjorde så. Och sen så har jag haft det på i håret. Och så sovmössa ovanpå. Och det var faktiskt inte så obekvämt. För att jag typ satte dem så här. Här bak. Så att de var med här. För att jag sover ju alltid på sidan. På någon av mina sidor. Jag sover liksom aldrig så här rakt. Det är därför jag tycker så många så här no heat curls metoder är jätteobekväma. För att de är oftast på sidan. Och där vill jag sova. Så detta funkar faktiskt bättre. Och det blir ändå ganska fint. Det snöar. Titta. Jag vet inte riktigt om man kan se. Det är ganska så här små flingor. Så det syns ju inte så bra. Jag tänkte multitaska här lite. Samtidigt som jag äter fokus så ska jag skriva inköpslista. Och här sitter jag och spelar vår. Ja, Febbe Jerry. Ja. Imorgon så ska jag göra massa nya recept som jag aldrig har testat innan. Som verkar skitgoda. Så jag behöver köpa ingredienser till allt det. Och självklart kommer ni få se alla recept som jag ska göra. Men det får ni se i nästa vlogg. Och sen så behöver jag handla lite andra saker som så här tagit slut och så. Alltså jag har så himla mycket julkänslor idag. Julstämningen är på topp. Det smör. Och jag tänkte baka. Jag hittade så ett recept på fyllda lussebullar. Eller lussekatter. Vi får se hur bra de här lockarna håller idag. Det känns som de typ kommer gå ur håret direkt när jag går ut i snön. Jag får försöka ha håret inuti jackan. Alltså jag har handlat så mycket grejer. Och mina lockar är typ borta. Grönkål, tomatsallad, nötter, frutonger, balsamvinäger, honung, potatisgratäng, kapris, marmelad, senap, smördeg, körsbärstomater, rödbetor, sötpotatis, mjölk, smör, saffran, crème fraîche, lätta, kesella, ägg, kyckling, vetemjöl. Och till sist så har vi gäst och Sebbe sitter och streamar, så om ni hör honom i bakgrunden så är det därför. Jag har hittat ett recept på fyllda lussekatter som jag sa innan, som jag tänkte att jag ska baka idag. Så jag ska börja med att blanda ihop själva fyllningen. Smöret är fortfarande väldigt, väldigt kallt. Så det är väldigt svårt att blanda. Så jag kommer bara ställa det här åt sidan. Och så börjar jag på degen. För att den ska ju jäsa länge. Så det är lika bra att bara få det gjort. Det är det tråkigaste med att baka bullar, det är ju jäsningstiden. Men det är det värt i slutändan. En, två, tre. Jag har matberedare. Och man ska kunna knåda deg i den. Så jag tänkte jag ska plocka fram den. Och så ska jag försöka göra det med den.
Hela jävla maskinen började ryka och nu luktade bränt i hela lägenheten och jag fick sätta ut den på balkongen. Så det var inte så bra. Alltså det står att man ska kunna klara det med den, men jag antar inte. Så nu får jag knåda för hand här. Jag tänkte att jag sätter en timer på 20 minuter, för det var så länge man skulle knåda om man knådade med maskin. Någon gång i livet så ska jag köpa en sån här köksassistent. Alltså assistent. Så att jag kan baka mer. För det, alltså den största anledningen till att jag inte så här bakar så mycket alltså bröd. Jag trodde typ maskinen där ute exploderade eller någonting, men det var Sebbe som hostade. Nej men alltså den största anledningen till att jag inte bakar så mycket bröd och bullar och sånt här, det är för det här. Det är inte jättekul att knåda för hand. Och jag, alltså det blir fan inte bra heller. Så någon gång så ska jag vara köksassistent. Och då ska jag baka bullar och bröd hela tiden. Jag kollar på Sebbes livestream. Dags att blanda ihop fyllningen bara. Så ska jag ta och kavla ut degen sen. För den skulle jäsa efter man hade gjort själva bullarna. Okej. Okay. Ursäkta mig, men vad gör du där uppe? Swisha dig lite mat lite dricka. Ser du? Nu har du det. Ser du? Bildningen. Oj. Tick, tick. Aj. Hej, bussen. Filma det. Hej, bussen. Hej, bussen. Hej. Oj. Oj vad det är busig. Vi skulle egentligen ja, så här, beställa nej, alltså, sushi på ett nytt sushi istället. Så kollar vi på Fedora. För att vi kan inte köra dit för att det ligger så här mitt inne i stan på gågatan. Så det går inte att så här parkera någonstans. 120 spänn leveransavgift. Så vi bara, nej vi skiter på det. Men de köper. Vi kollar runt lite och sånt där. Så nu har vi bestämt oss för, istället för sushi så tar vi thai-mat. Men thai-maten ligger liksom ganska nära oss, så vi kör och hämtar den. Det är lättare. Och det är billigare att beställa där också, för att de lägger på extra pengar på Fedora. Så det får det bli istället. Jag har även startat i ugnen, för jag ska börja sätta in bullarna. Kolla! De så här delar sig och typ går sönder. Sen när man har tagit ut dem och de har svalnat lite, så ska man pensla på smör och sen doppa dem i socker. Väldigt, väldigt mycket smör i det här receptet. Alltså så här, de blir inte så fina för att de har så delat sig. Men nu ska jag testa. Du gillar inte. Du har sagt inte. Alltså du gillar inte pasta. Fy fan vad goda. Eller på jo, pasta i sig. De här måste ni prova att baka. Fy fan vad gott. Så här blev de. De blir ju inte så här vackra. Men de blir faktiskt väldigt, väldigt goda. Så jag ska ringa och beställa maten nu. Och så
Ska vi typ köra direkt för det tar typ en kvart och köra bort dit. Och det är typ vad det brukar ta och fixa maten. Mm. Kolla. Vad god är det? En liten tiger. Nu, kära vänner, nu blir det bort. Och jag ska titta på American Horror Story. Det ska vara ett avsnitt som har släppts. Ja, jag har sagt, alltså jag hatar. De gör säkert så här att de bara släpper halva. Och så kommer resten sen och sånt här. Jag hatar om de gör så. Jag är så taggad på maten. Jag är lite besviken att det inte blev sushin. För att vi hade taggat det lite. Vi bestämde det redan förra helgen att vi tänkte äta det liksom. Men vi tänkte vi får äta på det stället någon gång. Alltså på plats. Så att vi åker in till stan och äter där. Men det här är i alla fall jättegott också. Det här är bästa. Thai-maten i Helsingborg. Tycker vi. Ja. Alltså Sebbe skulle så här göra en TikTok till någonting han gjorde på WoW. Och så skulle vi så här göra det på hans dator och så använde han något program där. Och så gjorde han den först. Och skulle jag så här kolla igenom. Ja, så jag ändrade allting. Det gick från att vara typ 58 sekunder lång till typ 7 sekunder lång. När jag var färdig och jag gjorde om allting och grejer. Och sen, alltså jag hatar att redigera i såna här färdiga appar som typ TikTok-appen, Instagram-appen eller så här andra lätta redigeringsprogram. För att det tar så jävla mycket längre tid än att använda typ Final Cut Pro. Men det är det vi har sysslat med. Hur ska jag göra det här? Tisabbe. Här ger jag dig en till sån. Oj! Jag som tänkte ta chips. Du fick den istället. Ja. Är det gott? Ja. Var det gott? Det var jättegod. Det borde du testa göra. Ja. Alltså de här var jättegoda. Hej Samma. Ja. Alltså Samma är jävlig. Hon öppnar dörren här till. Alltså in till. Det som var kontoret innan. Som nu är. Walk-in closet. Fuck Siri, jag är nog där inne. Kan inte stänga. Siri, är du här? Siri, är du här inne? Ja, borde du vara inne så? Du var inte här inne, var har du varit? Var har du varit? Kan vi snälla gå ut härifrån? Nej men alltså Selma öppnar här. Och grejen är, alltså hon använder inte ett handtaget för att öppna. Hon öppnar den nerifrån och man hör inte när hon öppnar dörren. Och hon gör det hela jävla tiden. Jag behöver tvätta håret imorgon. Jag tänkte egentligen om jag skulle gjort det idag. Men det råkade bli så himla sent nu på kvällen. Eftersom jag hjälpte Sebbe med den där TikToken. Och ja, allt. Och nu är jag så trött. Jag orkar inte tvätta håret. Och sen behöva föna och grejer. Det orkar jag inte. Så det får bli imorgon istället. Idag skulle jag egentligen också ha. Alltså fixat hyllan i vardagsrummet. Men jag orkar bara inte göra det idag. Och jag blev så sugen på att baka så jag gjorde det istället. Men jag känner så här att det är ingen brådska med det. Men ja, med det sagt så tänkte jag att jag säger hej då till er. Vi ses igen imorgon. Hej då!